deras verksamheter och möjligheter och utmaningar kring detta. Det ska bli väldigt spännande. Så där har vi bland annat Karl Petersen här och Jens Fischlein ihop med också en kollega där, Henrik Skog, kommer delta från Volvo Cars. Så att det blir jätteintressant att lyssna på er och vi ska också ha lite diskussion tillsammans sen på temat återtillverkning. Så det ser vi fram emot. Vi kommer göra lite inspel också från olika områden. Vår kollega Jutta Hildenbrand kommer att prata om klimatnytta kopplat till återtillverkning. Och Christer Essvik, en kollega till oss, kommer att göra inspel kopplat till olika tekniker som möjliggör i området demontering och återtillverkning. Det här är lite av innehållet för det här webbinariet. Jag insåg att jag sprang förbi tidigare slide lite för fort. Jag ska nämna också det att vi spelar in det här webbinariet med förhoppningen om att vi ska kunna dela det mer efteråt. Så att ni noterar att det spelas in och att ni godkänner det genom att delta fortsatt. Och hoppas som sagt att vi kan dela material i någon form i efterhand via mail så att ni vet om det. Återtillverkning tycker vi är ett jättespännande område med många olika möjligheter och stor potential. Vi är nyfikna på att se vad ni tänker är spännande och intressant med återtillverkning. Så vi tänkte oss en liten menti. Så att ni ser den här i bild och kan använda koden då 56 95 75 83. Eller använda mobilen och QR-koden. Så jag tänker att vi tar någon minut eller två på att svara på den här frågan så ser vi lite vad det finns för tankar i rummet. Ska vi se om vi får in några tankar där om återtillverkning. Jag hoppas att den här menti funkar. I värsta fall får vi köra den i chatten om den är ställer till det för oss. Antingen är det många som kanske sitter på väg till jobbet och lyssnar in eller så kanske våran menti inte riktigt funkade tekniskt sett. Vi får se. Men svara gärna under mötet. Och så kan vi kanske eventuellt gå tillbaka och kika på den. Precis. Ja men super. Ja men så gör vi. Vi har ju sett att det är ganska många som har anmält sig till det här webbinariet så vi vet ju att intresse finns och det tycker vi är jätteroligt såklart. Hoppas att ni får ut intressanta frågor från den här dagen då. Bra, då traskar vi vidare helt enkelt och går in lite på frågan kring vad återtillverkning är. Och det finns många olika definitioner kan man säga kring återtillverkning som det är i många av de här olika frågorna så finns det ofta flertalet definitioner. Och vi har plockat upp en som vi tycker fungerar bra. Vi har kortat ner den lite här men i princip säger den då att återtillverkning är en industriell process där komponenter och produkter återställs till full livslängd genom ett antal återtillverkningssteg då. Det kan vara inspektion, demontering, byte av delar, rengöring, montering, testning och sen då för att se till att den här produkten uppfyller önskade produktstandarder i princip då sådana som är vid nytillverkning. Det här kan ju såklart se ganska olika ut i olika branscher.
Så det är ju någonting man får ha med sig. Och det kan också vara så att begrepp används olika i olika branscher. Men det här är vår utgångspunkt här idag. Om vi tittar lite grann på återtillverkning i praktiken, vill vi ge ett exempel på det innan vi går vidare här och lyssnar på våra talare idag. Det här exemplet är från Ekris, ett företag som gör återtillverkning av fordonskomponenter. Som vi har arbetat med till exempel i forskningsprojekt tidigare. Ett projekt som kallas Second to Life som Jutta också kommer berätta lite mer om längre fram. Tittar man här på den här bilden så ser vi två länkarmar. En använd och en återtillverkad så att säga. Och om man ser lite exempel på steg som kan inkluderas så har vi ju till exempel såklart att säkerställa att den komponent man vill göra återtillverkning på är av rätt kvalitet och material. Genom olika testningar, spricktestning kan ingå till exempel. Sen ingår ju en massa andra steg såklart, rengöringssteg, blästringar, byta av bussningar och annat för att säkerställa att produkten då uppfyller samma krav som vid nytillverkning. Ofta ser vi ju att de som gör använder sig av återtillverkning behöver också skapa nya typer av verktyg som inte egentligen finns tillverkade för just demontering och återtillverkningsprocesser. Så det är ofta också ett moment i detta. Så det var lite kort för att ge ett inledande exempel och vi kommer höra mer om olika exempel här under det här webbinariet. Ja, det är lite svårt egentligen att få bra siffror på hur stor är marknaden och hur mycket återtillverkning görs. Från en lite äldre studie så sades en siffra om 1,9% i snitt på olika branscher man hade tittat på. Och vi ser ju också från forskningsprojekt att potentialen att skala upp återtillverkning är stor. Och det gäller både fler komponenter att återtillverka och andra typer av komponenter att återtillverka. Och det skulle ju vara spännande såklart att fundera på hur blir det om man höjer den här procentsatsen. I samma studie så pekade man på att i flygindustrin hade man 11,5%. Och redan där är det ju ett stort hopp såklart. Och vi ser ju med de utmaningar vi står inför vad gäller miljö och hållbarhet att finns stor potential att jobba vidare med den här frågan som en del i lösningen för mer cirkularitet och hållbarhet. Det finns ju olika drivkrafter kopplat till att jobba med de här frågorna. Bland annat så ser vi flera olika lagstiftningar som driver på för hållbarhet och cirkularitet och för ekodesign. Och det finns ju bland annat den nya ekodesignförordningen med flera till som trycker på åt det här hållet. Och vi ser ju också då att återtillverkning ofta bidrar vad gäller hållbarhet, vilket Jutta kommer berätta lite mer om här längre fram. Men det handlar ju också om nya typer av beteenden. Industri som vill driva på den här frågan och tar ledarskap också för hållbarhet. Det kan ju till exempel vara när man jobbar med sätter höga målsättningar kopplat till Parisavtal och annat. Och när man tänker på just det här med företag som vill jobba vidare med de här frågorna. Så är det såklart också en del i att bygga varumärke och att ha en diversifiering vad gäller olika typer av affärer. Teknologi är också en viktig aspekt såklart och där kommer flera olika frågor in.
Och vi har ju sett förändringar i omvärlden. Vi har haft en pandemi som har satt nya typer av utmaningar vad gäller till exempel logistik, leveranser, att få tag i produkter och material. Och där kan ju såklart återtillverkning också vara en del av att bygga resiliens helt enkelt i samhället, att ha tillgång till produkter och komponenter. Så det är några av de olika sakerna som vi ser som driver på också den här omställningen. Det finns ju också, som vi kommer höra på från Christer bland annat sen, lite mer om det. Flera olika tekniker och områden som också kan bidra in till frågan om att öka återtillverkning eller underlätta och effektivisera återtillverkning. Och tar vi bara som ett exempel här idag så kan man ju fundera just på kvalitetskontroll. Finns det nya tekniker som kan hjälpa till att få en mer förståelse och information om state of health av komponenter till exempel? Kan man använda sensorer och annat för att underlätta och effektivisera och snabba upp processen och veta vilka komponenter lämpar sig för återtillverkning? Det är ju en av flera olika delar här som kan skapa nya förutsättningar för återtillverkning framgent. Sen finns det ju såklart många andra aspekter i detta kring design, olika typer av lagerhantering, automatisering och sådant. Men med det som introduktion så tar vi vidare det här webbinariet till att höra mer från industrin och få inspiration därifrån om vad som händer i fordonsindustrin i det här fallet. Så då har vi som sagt Carl Petersen och Henrik Skog från Volvo Cars och vi har Jens Fischlein från UBD Cleantech. Så det ska bli jätteintressant att höra från er. Jag tänkte att vi börjar med Volvo Cars där med Carl. Så jag lämnar över till dig där och slutar dela. Välkommen. Tack så mycket. Mitt namn är Carl Petersson. Jag jobbar som business developer på Volvo Cars inom återtillverkning eller remanufacturing. Jag kommer säkert råka säga reman massa gånger för det är liksom en vana. Jättetack för att vi får komma hit och kul att så många vill liksom lägga en decembermorgon mitt i all julstress och för att komma och lyssna när vi pratar om cirkulär ekonomi. Hade ju kunnat babbla precis hur länge som helst, men vi har inte så många minuter på oss så vi går pang på. Varför håller Volvo på med remanufacturing? Om man ska ge en otroligt kort historik så började vi 1945 med det här och då handlade det om materialbrist. Det var tuffa tider och man fick ta vara på det man hade för att hålla bilarna i rullning. Och nu ser världen ganska annorlunda ut, men återtillverkning är fortfarande en jätteviktig del av hur vi jobbar och främst av tre olika anledningar. Det första är vårt löfte till våra kunder. Vi garanterar 15 års reservdelar efter att man har köpt sin bil. Men det är inte alltid lönsamt att hålla igång en fullskalig produktion anpassad för hundratusentals bilar per år när vi bara ska producera reservdelar. Då kan återtillverkning kliva in som lösningen för vi kan lagerhålla delar för mycket äldre bilar än vad vi skulle klara av annars. Och så kan vi återtillverka när behovet uppstår. Och det leder ju också till minskad kostnad för även om massproduktion är billigt så är lågvolymproduktion av reservdelar inte alltid lika förmånligt. Så när volymerna minskar, det är då vi ser den stora businessvinsten med att gå över till återtillverkade delar. Och det fina i det här är ju att de här två jobbar tillsammans. Vi kan både säkra att vi har reservdelar till gamla bilar och hyfsat nya bilar också då. Samtidigt som vi kan minska vår klimatpåverkan. Vi sparar material, vi sparar energi och vi minskar våra utsläpp. Och det blir liksom en win-win på alla sätt. Så hur funkar det här då i praktiken? Man kan säga att vi har en slags pantsystem tillsammans med verkstäderna. Om vi tänker oss ett exempel där man ska byta ut turbon på sin Volvobil så byter verkstadsoperatören ut den och tar den gamla, skickar tillbaka till oss, till vårt core-lager. En core är alltså vad vi kallar en trasig komponent.
Och vi samlar delar globalt från verkstäder i hela världen och skickar det mesta till Maastricht i Holland. Men vi har också en liknande setup i Kina som vi jobbar med. Och när vi tar emot den här turbon på vårt core-lager så görs en första visuell kontroll. Och vissa saker ser vi då direkt att de inte kommer gå att använda på grund av att de är för trasiga. Eller för att de kanske har packats dåligt eller blivit fuktskadade. Det kan ha hänt saker som gör att de inte är lämpliga att använda igen. Då skickas de till återvinning direkt. Men det mesta brukar vara ordning och reda så vi kan lägga det på hyllan. Och när vi har samlat tillräckligt mycket cores för att hitta ett intressant business case. Eller om vi råkar få ett akut behov av reservdel till någon specifik bil vi har svårt att hitta grejer till. Då kickar vi igång en återtillverkningsprocess. Antingen hos originalleverantören. Eller hos en specialiserad remafirma som typ UBD. Och den renoveringen gör vi enligt precis samma validering och exakt samma kvalitetssäkring som gäller för nya reservdelar. Och när vi har säkrat att vi har en bra lösning så börjar den här leverantören leverera återtillverkade reservdelar till vårt lager här i Torslanda. Och sen säljs de till kund med precis samma garanti som nya reservdelar. Och våran liksom last resort, om vi har samlat massa grejer som vi ser att vi inte kan använda, då skickar vi det till återvinning. Det är något som många är väldigt stolta över att de återvinner grejer, men vi återvinner när vi har failat, kan man säga. Det är liksom vårt worst case. Så, vilka prylar handlar det här om? Din länkarm du visade innan är ju ett ganska... Kanske inte det sexigaste exemplet man kan komma på, men ett bra exempel. Det är liksom en pryl med mycket material. Det är lätt att byta tätningar och samma gäller historiska komponenter. Det är liksom motorer, växellådor, bromsok, generatorer. Prylar med mycket material där man kan byta lager, byta tätningar, byta bussningar och återställa den. Det är prylar som är designade sedan länge för att kunna återtillverkas. Och därför är det ju väldigt... Väldigt praktiskt för oss att fortsätta med det såklart. Men vi jobbar ju hela tiden med att utöka det här med nya produktgrupper vi inte har gjort reman på tidigare. Eller återtillverkat tidigare ska jag säga kanske. Och framöver är ju sådana typiska viktiga prylar elmotorer såklart. Med växellåda och komponenter relaterade till laddning. Olika typer av styrenheter och datorer i bilarna. Där vi ser liksom stora utmaningar på grund av anledningar som cybersecurity och programvara och väldigt snabb teknikutveckling som gör att en 7 år gammal detalj kanske inte är relevant även om den ska in i en 7 år gammal bil för det har hänt saker under tiden. Och såklart är batterier en helt otroligt viktig del i det här som vi har en separat grupp här på Volvo som jobbar som bara jobbar med batterier. Så om man ska sammanfatta vad jag har svamlat om. Så kan man säga att återtillverkning. Det är inte något vi bara har dragit igång med. För att cirkulär ekonomi är ett bra buzzword och säljit just nu. Utan det är liksom en jätteviktig del av vår strategi. För att garantera reservdelar till våra kunder. Och sen råkar vi till och med tjäna pengar på det. Och spara miljön. På köpet. Så det är toppen för oss. Och det var väl ungefär det jag hade att säga. Tack så jättemycket. Ja men jätteintressant att höra såklart. Tack Carl. Och jag fastnade lite på något du sa i början. Just det där att ni börjar någonstans med detta på grund av liksom materialbrist. Och världen ser annorlunda ut nu. Men samtidigt på ett sätt så står vi ju kanske i vissa utmaningar som var då med, tänker jag. Alltså med under pandemin när det var stora utmaningar att få material och så här. Så på viss del så finns kanske frågan liksom lika aktuell som den var då, men en helt annan värld. Ja. Men jätteintressant. Låt oss återkoppla om en liten stund och så släpper vi in Jens här från UBD som du nämnde där, Carl, också. Så får vi lyssna till dig och er verksamhet. Tack så mycket och tack för ordet. UBD Cleantech, ett företag som sysslar med remanufacturing inom fordonsindustrin.
med två huvudmål eller huvudingredienser som är avgas och elektronik. Som Carl var inne på, elektronik är på väg framåt, men dock gör vi inte batterier som Volvo gör i dagsläget. Företaget har funnits sedan 1970. Och det är väl inte orimligt att tro att det grundades av samma anledning som tankarna hos Volvo, att det var brist på grejer och man är uppväxt med att spara och renovera. Och någon såg då en möjlighet att göra affärer i det. Och över tid så har det ju kommit och gått en hel rad olika detaljer inom fordonsindustrin som har haft mer eller mindre behov. Det vi jobbar med idag med till exempel dieselpartikelfilter startar vi med 2007 och 2017 började vi även med elektronikdelar, alltså komponenter inom elektroniken. Vi jobbar mycket eller enbart mot originaltillverkare och originalbilmärken, vilket gör att det ställer höga krav. Volvo var inne och tassade på det också om kraven som ställs. Det är ISO-certifieringar och det är IATF-certifieringar och höga krav för att säkerställa den standarden som krävs. Värt att nämna också är att UBD ingår ägs av ett företag som heter Autocirc. Autocirc jobbar med cirkulär ekonomi även de inom fordonsindustrin och samlar andra företag som jobbar med samma sak. Det är bildemontörer, det är en rad olika bolag som är inom fordonsindustrin som jobbar med att återtillverka i olika former. Verksamma i hela Europa och har en stor kraft för att påverka vårt totala och globala CO2-utsläpp och minska det. Vi har, om vi ska gå vidare här. Vi pratade om standarden och kvaliteten. Vi har definitionen av att det ska vara så nära nytt som möjligt. Vår målsättning är att alltid nå minst 95% av originalfunktionen på ett dieselpartikelfilter. Och i den processen så kan det spara upp till 20 kilo i minskade CO2-utsläpp. Så för att renovera istället för att tillverka ett nytt. På elektroniksidan, där gör vi till exempel displayer, olika kontrollenheter, multimediaenheter, navigationssystem med både hårdvara och mjukvara som repareras och uppdateras. Varför man har valt återtillverkning, var jag inne och sa, ja, det är ju, ni har ju själv nämnt det också. Det var ju en annan tid då och vi är kanske tillbaka på den tiden igen, bara det från en annan synvinkel som ni nämnde. Och hur det fungerar för oss i vardagen, det är ju det enda vi gör och det är ju det enda vi tänker. Så genom de passionerade medarbetarna vi har och den kompetensen som finns inom oss så är det ju det vi fokuserar på. Det är det dagen går åt till att göra för att hitta nya möjligheter, förbättra pågående möjligheter och pågående produktion för att hålla CO2 nere. Och ja, även vi råkar tjäna pengar på det och därav att vi finns. Men här finns väldigt mycket mer att göra. Här finns jättestor potential. Ni såg siffror innan på 1,9% i någon bransch och flygbranschen 11%. Jag kan inte vad det är för bilbranschen, men vi ser ju att här finns jättemycket som går att utforska som inte är utforskat än. Så att potentialen är stor både inom fordonsindustrin och industrin i övrigt. Det var jag knoppat ihop så här långt. Så, nu har jag tagit bort min mute också. Stort tack, jätteintressant att lyssna på. Tänkte bjuda in er lite till en dialog. Jens och Carl, och så har vi också Henrik med, kollega till Carl där. Och ni plockade ju båda upp det att det finns ju många skäl till att göra återtillverkning. Alltså att dels att det finns en ekonomisk aspekt av det såklart, det finns business case i det. Men också miljöaspekter som bidrar, som också gör att det är ett skäl till att återtillverka.
Sen var det ju också som du nämnde Karl, en viktig strategi för att ha reservdelar bland annat. Och du var ju inne på det Jens, just med potential, men jag tänkte om ni ville berätta lite om vad ni ser liksom i potentialen framåt. Jag kan börja med att lämna till dig Jens om du vill utveckla det någonting om vad ni ser för någonting framåt. Ja, och för att spinna vidare på vad Karl sa innan med tekniken och eltekniken, att den går otroligt fort framåt och den blir snabbt gammal, vilket också är en utmaning för oss att hinna med. Men det innebär ju att här kommer ju ny teknologi hela tiden. Men en skärm i sig själv till exempel, den är ju utan någon annan styrning, så är ju den lite dum, vilket innebär att man kan ju ta den och bygga om och fixa till och få den till att passa i ett annat syfte, antingen inom en bil eller inom en annan sektion. Så att mycket elektronik och skärmteknologi och så går att använda igen genom mjukvaruuppdateringar eller små uppdateringar och renoveringar. Så att här finns mycket potential i detta. Ja, just det. Och elkomponenter är ju känsligt. Det går dessvärre sönder. Det är fukt och det är värme och kyla och rörelser. Så att det håller inte för evigt hur gärna man än vill. Just det. Ja, så det är ju mycket utforskande också någonstans i det här med återtillverkning, att hitta nya områden och nya applikationer. Absolut, det är det. Ja, det är därav att man gärna vill ha passionerade medarbetare och passionerade kunder som vill göra det, inte bara som har blivit tvingade av en viss regel att göra det, utan man vill göra det, man vill göra skillnad. Ja, precis, härligt. Vad vill ni koppla an på det här, Karl och Henry, just kring potentialen framåt som ni ser det? Ja, absolut. Vi ser ju en stor potential som vi ser är att vi ser att första åren när en Volvo-bil är ny, så kommer de flesta kunderna till Volvo-verkstad och liksom är ganska trogna att köpa originaldelar. Men sen ju äldre bilen blir, så ser vi att vi tappar liksom kunder till ja, men typ Biltema, eller att man köper delar på bilskroten eller så. Så där ser vi en potential att möta våra kunder, att erbjuda ja, men egentligen billigare reservdelar för äldre bilar genom till exempel refurbish alternativ som kanske inte är fullt lika bra kvalitet eller livslängd som en helt ny, men ändå kanske gott nog för en 8-10 år gammal bil som kanske inte har så många år kvar. Så där ser vi en stor potential där cirkularitet kan komma och spela en stor roll. Men sen är det ju även det här med elektrifieringen där vi ser en ja, men det är väldigt viktigt att vara med och hitta lösningar för återtillverkning av batterier till exempel, och även elektronik som Jens var inne på, att man se till att byta ut kanske de delarna av en styrenhet som inte är relevant längre. Det kanske är ett kretskort med en processor som inte längre är bra nog. Då kan man byta ut bara den delen men spara resten. Så att, ja, där ser vi också potential framåt. Mm. Ja, precis. Och vad skulle ni säga, vad ser ni som liksom framgångskriterier någonstans för att, vad behövs för att kunna jobba med de här frågorna om återtillverkning? Om ni skulle liksom ge några tips. Är det vi? Ja, jag tänkte nu fortsätter jag och ser där, så lämnar jag över till Jens efteråt här. Ja, nej, men den stora grejen som vi vill trycka på är ju att just samla utbytta delar, trasiga delar. I tid. Ja, inte när man ser ett behov, för då är det för sent. Eller då tar det väldigt lång tid att bygga upp en mängd. Liksom. Så det är det som är vår framgång egentligen. Att vi samlar så från att produkten är ny. Liksom, så samlar vi så fort en del går sönder, så börjar vi samla. Så att när behovet finns så har vi en stor mängd komponenter. Och kan börja återtillverka.
Så att det är väl den ja, huvudsakliga biten. Men sen även design for circularity, det är att man är med tidigt i designfasen innan allting är fryst, designen är fryst, att få in cirkularitetsprinciper så att man tillverkar för att kunna öppna upp och byta delar som är mest troligt att de går sönder i förtid liksom. Just det. Så framförhållning och design för cirkularitet då någonstans är några viktiga faktorer. Ja, absolut. Ja, men jätteintressant. Vad tänker du, Jens? Är det samma framgångsfaktorer som om du räknar in, eller från ert perspektiv, vad är viktigast då? Ja, nej, inte riktigt egentligen, för vi blir ju inkopplade när behovet är identifierat. I vissa fall kan vi absolut initiera ett troligt behov till vår kund. Men vi blir ju oftast ändå approachade när kunden har hittat behovet. Och det innebär att vi behöver ju vara på tårna när de kommer att utveckla det och vilja utveckla det och göra det kvickt. För som Carl och Henrik är inne på så har de ju initierat det när de börjar se ett behov. I bästa fall så har de varit ute i god tid och i andra fall så säger man det inte. Och det behöver inte vara för att man inte har kunnat förutse det, utan det kan ju vara en komponentbrist eller någonting annat i samhället som påverkar. Att man behöver sätta igång det. Och det behöver ju då innebära att vi behöver ju ha kunskapen hos oss att kunna dra fram lösningarna snabbt och på ett kvalitetssäkert sätt. Så för oss sitter det i kompetensen och kunskapen som är våra framgångskriterier och intresset av de anställda att faktiskt vilja förändra. Ja, just det. Och jag tänker också att jag tycker mig höra liksom behovet också av den här samverkan mellan olika parter, just att liksom lyssna av och se vad är det som kommer hända framgent och att man hjälps åt någonstans i den här resan. Exakt. Ja, man kan ju ha ett öra ute hos till exempel våra kollegor inom AutoCirc, inom bildemontering. De kan man ju fiska lite i och se vilka komponenter de upplever behov på och fiska det i hållet. Mm. Så att, jag får nämna att ibland kan det dyka upp saker som vi har inte tänkt på eller prioriterat eller hunnit jobba med någon komponent och vi tror att den inte går att göra något med. Och sen ringer typ Jens och säger vi har en jättebra lösning för att renovera såna här pinaler. Och så säger vi oj, det trodde vi var omöjligt. Och de säger nej, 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 det går jättebra, det är till och med ganska billigt. Ja. Och så hittar vi en jättebra lösning den vägen. Så det är jätteviktigt att ha liksom örat mot rälsen och ha koll på vad som händer. För teknikutveckling är ju inte bara våra bilar, utan det är också sätt att återtillverka våra delar som det händer mycket med hela tiden. Ja, just det. Ja, men det är ju jätteintressant just på temat liksom att med samverkan och se vad... Att ha den här kompetensen som du var inne på, Jens. Att man har den från olika håll och möts någonstans för att hitta bra lösningar. Men superintressant att höra. Det kan hända att vi har någon mer fråga att plocka upp i slutet. Men annars tackar jag så mycket för det här från Volvo och Cars och från UBD Cleantech. Och så ska vi ta nästa steg här. Jag ska också dela min... min PowerPoint lite snabbt här. Och så tänkte jag lämna över till Jutta Hildenbrand. Ska se om jag kan få byta bild. Ett ögonblick. Ska se om jag kan hitta fram till rätt bild där. Så. Och det är mycket som ni har nämnt kring det här med miljö. Och vi ska få lyssna till Jutta Hildenbrand, kollega till oss, som berättar lite mer om den här frågan kopplat till återtillverkning. Så varsågod, Jutta. Tusen tack, Hanna. Ja, jag berättar lite från resultat från ett forskningsprojekt som Hanna och Emma och jag och Rice och några andra gjorde tillsammans som heter Second to Life. Om du går till nästa bild så kan vi...
Det var, vi gjorde tillsammans med min kollega Mats Zachrisson en livscykelanalys av återtillverkning av olika fordonskomponenter. Vi har också skrivit en rapport som är offentligt tillgänglig som man kan hitta på DIVA-portalet. Jag antar att vi kan skicka med en länk när vi delar inspelningen. Det var ett Vinnova-projekt som var, heter Second to Life. Lite krångligt stavning, men det går bra att hitta. Och där kan ni hitta lite mer information omkring detta. Bara lite kort. Vi tittade närmare på 5 fordonskomponenter. Det var stark, hjulspindel, länkarm, elmotor och batteri. Vi tittade också på en komponent till. Det var en bilstol där vi hade en lite annorlunda vinkling. Den återtillverkar man i dagsläget antagligen inte så mycket, men man har funderat lite omkring ekodesignmöjligheter att göra den redo för återtillverkning. Så det kan ni också hitta i rapportet. Och vi konstaterar att återtillverkning medför att man minskar materialutvinning och komponenttillverkning för ny tillverkning. Det är en stor vinst och vi har, på andra sidan har man också minskat resthantering. Det kan ju vara också en vinst såklart, men den materialåtervinning minskas på andra sidan. Det var den som Carl tror jag tolkar som en failure. Men såklart har det också en miljövinst om man återvinner material istället att utvinna ny material. Och det kan man ju inte om man återställer en återtillverkar en komponent. Man har som en insats att man behöver insamla, transportera och demontera bilar kanske med lite längre distans än man gör det i nuläget, för det finns ju inte så många återtillverkningscenter som man, alltså det är också, titta på framtiden, det finns förhoppningsvis en utveckling att de är lite mer decentralt. Man har såklart också kontroll, gengöring och återställning av komponenter för nästa användning. Det behövs för att sätta in dem på ett kvalitetssäkert sätt. Vad vi har konstaterat är att man kan minska klimatpåverkan med mer än 75% för de 5 fordonskomponenter som jag nämnt ovanför, stark, hjulspindel, länkarm, elmotor och batteri. Så typ åtminstone 75%. Och den här resultatet är baserat på en basmodell där vi utgår från den situation som vi hade inom projektet. Det var så att nytillverkning hände globalt, så det var inte i Sverige, det var i Europa men också i Asien. Däremot var återtillverkning i Sverige. Ikris, som Hanna nämnde, sitter ju i Jönköping. Vad vi kan också se var att vi har en tendens till större vinster om man har ädla material. Ädla i sin från elektrokemisk mening, alltså det var stål har större vinster jämfört med aluminium. Också komplexa produkter, det var ju en batteri som var med, som också ni har redan nämnt är mer komplex att behandla och kan vara väldigt farligt, men däremot är också vinsten ganska väldigt stor om man kan återtillverka en batteri. Så vad vi också kan konstatera är det alltid bra eller rekommenderas återtillverkning jämnt? Ja, alltså det finns väl vissa nackdelar. Alltså vi ser miljömässiga fördelar med återtillverkning om prestanda och effektivitet är åtminstone likadant som med nya komponenter. Så det är den krav som vi ser. Om man nu har som också ni nämnde så lite, om man har en komponent som är vidareutvecklad under tiden och man kan välja mellan en återtillverkad komponent med en mindre prestanda eller en nytillverkad komponent med en bättre prestanda, så är det ibland bättre att välja den nya komponent. För vi pratar ändå om bilar och om fordon och deras största miljöpåverkan kommer under användningsfasen när de kräver energi och bränsle, även om det är el. Så här kommer man kanske till en gräns. Och vad gäller den bilstol som jag nämnde har vi också konstaterat att i och för sig
Ja, det är också miljömässigt kan det vara en fördel att återtillverka en bilstol, men det finns inte så stor efterfrågan. Så där har vi också gränser från marknaden som kanske kommer att minska i framtiden. Ja, det var detta och jag kan rekommendera om ni vill kolla lite mer på detaljer den här Vinnova-projekt Second to Life inom DIVA-portalen, titta på den rapport. Stort tack Jutta. Ja, men jätteintressant att höra och just lite mer om miljö- och klimatfrågan som vi hade uppe här under panelen också. Och just som du säger att det finns ju mycket olika miljöfaktorer att väga mot varandra. Men just att vi ser att i många fall här så är det fördelaktigt ur ett miljöperspektiv att göra såna här typer av processer då. Ja, men perfekt. Tack Jutta. Vi ska ta också och lyssna lite mer på olika typer av exempel där teknik kan vara möjliggörare för demontering och för återtillverkning. Så jag tänkte lämna över till vår kollega Christer Essvik som kommer ge oss lite inspel på det området. Ja. Tack för ordet. Christer Essvik, som sagt, jag jobbar på tillverkningsprocesser inom RISE. Vi är alltså väldigt, väldigt nära produktion och en stor del av vardagen är ju just fordonsindustrin. Både VCC, som vi hörde Carl och Henrik, och även tyngre fordon. Så vi tittar idag på sånt som gladde mig att höra. Vi tittar på hur man kan producera saker för att kunna ta isär dem igen. Det här är lite nytt. Man har haft lite slit och släng tankar inom svensk industri i många år. Men nu börjar man tänka lite mer på, går det att ta isär, går det att serva? Kan man komma tillbaka igen? Sen ska jag visa några exempel på sånt som vi jobbar med idag. Och här kommer en till att börja med som handlar om färgborttagning eller limborttagning. Idag så finns det väldigt mycket lim och färg i olika komponenter och för att kunna liksom återställa så måste man komma tillbaka till grundmaterialet. Och då har vi bland annat tittat på att ta bort i det här fallet färg med laser. Och laser kan man använda både för att förbehandla istället för kemikalier och man kan även använda det i slutdelen då genom att ta bort saker som man har lagt på komponenterna. Och det här är väldigt viktigt, särskilt om man går hela vägen till återvinning, för att material som ligger på ytorna kan kontaminera och förstöra när man ska återvinna produkter. Då. Så både för att återställa och återtillverka och även återvinna, så det här är viktigt. Då. Jag tar nästa slide. Systerenheten till min enhet heter Additive Manufacturing och det handlar om att producera saker. Vi printar där i både plast och metall. Och här är några materialexempel på sånt som man kan belägga med eller bygga upp med. Och vi har även en femaxlig printer, det vill säga den ser ut som en CNC-maskin. Och vi kan då skriva i friform och göra sådana här konstiga saker som propellrar. Och den här konan ni ser nere till vänster är en del av en gastub. Så det går att egentligen göra vad som helst. Det är fantasin som sätter gränser. Och har man bara en 3D-struktur som man har skannat eller byggt i en dator så kan man göra nästan vad som helst. Och vad kan man använda det här till då? Ja, vi kan ta nästa slide. Det här är från en nyligen utförd test som jag har gjort. Vi har tagit in en propeller med kavitationsskador. Alltså nernötta delar på propellerbladen. Och sen har vi återuppbyggt dem i den här femaxliga printen. Och det är då en väldigt avancerad miljö för det är argongas i själva printerrummet. Och sen kan man då belägga en propeller med allehanda olika material. Och tanken här då det är att istället för att producera en ny propeller eller en turbohjul kanske, som VCC nämnde, så kan man återuppbygga dem och använda samma produkt en gång till och spara material. Jag bläddrar lite här och ser om jag har kommit ihåg allting. Ja, vi kan ta nästa slide.
Vi har ett pågående projekt med Vinnova, ett FFI-projekt där även VCC är med. Där det handlar om att ta fram en designhandbok och helt enkelt konstruera batteripaketen i det här fallet så att de går att ta isär och går att serva och går att använda saker till återtillverkning. Det här har hållit på ett år nu och det är 2 år kvar på det här projektet. Och det har inneburit vissa upptäckter efter vägen. Till exempel att det är väldigt, väldigt svårt ibland att plocka isär saker och ting. Och våran tillverkning här i Mölndal, den handlar mycket om att sätta ihop saker. Men nu använder vi samma line för att plocka isär saker också. Och säkerställa att det är möjligt. Ja, och ett trick här som jag håller på att utvärdera, det är att ta ett lim. Någon form av sammanfogningsmaterial och tillsätta järnmolekyler i det här. Och då kan man ganska enkelt påverka de här järnmolekylerna med induktion. Och då kan man värma upp den här ytan väldigt, väldigt kort, väldigt snabbt och förstöra bindningarna i limmet och göra limmet demonterbart. Och det är väldigt viktigt bland annat i batteripaket och där man har hällt i stora mängder lim och sen får man helt enkelt inte isär bitarna. Så från 20 grader här då, och så tittar vi på nästa slide, så har jag påverkat samma fog. Med induktion under 10 sekunder så kan jag uppnå, ja nu gick det lite fort där Hanna. Under 10 sekunder så kan jag uppnå 400 grader väldigt, väldigt lokalt och då förstör jag i stort sett vilket lim som helst. Och kan då få isär sakerna igen för återtillverkning eller till service eller reparation eller något sånt då. Och nu kan vi ta nästa slide Hanna. Våran våta dröm här, det är att kunna använda den här tekniken för att coata material. Så om jag kan lägga det här som en form av grundlack eller liknande på delarnas ytor så kan jag sedan låta tillverkaren då använda vilket adhesiv som helst, vilket lim som helst emellan de här ytorna för jag vet att jag kan förstöra kontaktytan och då helt enkelt få isär sakerna och kunna använda dem till någonting annat eller återtillverkning som vi nämnde. Så det här är olika saker som vi håller på med i det här projektet och det rullar som sagt på och om 2 år så ska vi komma fram till den här designhandboken med bättre lösningar för framtiden och våra barn och barnbarns värld. Ja, jag tror väl det var ungefär vad jag hade. Perfekt, tack. Ja, men väldigt kul att se vilka olika typer av lösningar som kan finnas framgent för också hjälpa till och underlätta för att ha mer effektiv återtillverkning. Så jag kan tänka mig att det kan skapa lite funderingar hos deltagarna kring vilka möjligheter det möjliggör framgent helt enkelt. Perfekt. Tack för det, Christer. Vi har ju fått lite chans under det här webbinariet att höra nu då om från Volvo Cars och från UBD Cleantech till exempel vad som är möjligheter och vad man ser framåt vad gäller återtillverkning. Och vi har fått lite inspel vad gäller miljö och också möjliga tekniker. Och vi tänkte också dela några tips som vi ser är tips på vägen vad gäller att upptäcka återtillverkning. Utifrån olika forskningsprojekt och annat som vi har haft och deltagit i. Jag tänkte nämna några av dem lite kort senare. Så tänkte berätta lite kort om dem här nu. Dels då att vi ser att det är viktigt att fundera på vilken typ av komponent som är vettig att göra återtillverkning på. Vi har hört lite olika exempel idag på olika typer av komponenter som görs återtillverkning på. Men vi ser också att det är värt att fundera på en högvärdig komponent som har stor betydelse eller högt värde. Som har potential då för lång livslängd. Och just det här att fundera på ekonomisk lönsamhet och miljömässig lönsamhet. Det finns ju många olika frågeställningar att ställa sig när man identifierar vilken komponent som är relevant. Och vad vi har sett är väl också att det är värt att iterera den frågeställningen ett par gånger för att hitta just rätt för sitt egna företag då.
Men också det här som Jens var inne på mycket med kompetens, och vi pratade om det i panelen med samarbete också. Att man behöver också tänka in att det här kan vara frågeställningar från flera olika håll och att samlas internt och diskutera det. Alltså att man har designperson med, man kan ha någon från inköp, någon som är produktägare och så. Den typen av gemensam diskussion är ofta värdefull, eftersom man kan då belysa frågan från lite olika håll. Och det är ju ofta för ett bolag som funderar på att göra återtillverkning en ny process med många olika frågeställningar som blir relevanta. Därav att det kan vara bra att ta del då av olika kompetenser internt. Men också att fundera såklart på hur ser livscykeln ut för den här produkten som man funderar på, och när i tid skulle det vara relevant att göra återtillverkning av den. Hur skulle det gå till? Vem skulle göra den? Hur tar man tillbaka en komponent, logistiken då? Vi hörde från Volvo där att man samlar ju in det till några punkter. Och det kan ju vara väldigt olika beroende på hur stort bolag man har såklart. Men just logistik och så är ju en fundering på vägen att ta med sig. Men som vi såg också från panelen, just att det är ju samarbete i värdekedjan och fundera på vilka parter behöver ha med oss. För vissa kommer det ju innebära att man kanske behöver skapa nya samarbeten i värdekedjan för att kunna ha en återtillverkningsprocess. Det kan ju handla om allting då från att logistik tillbaka till tillverkning. Det kan vara olika typer av format kring som är nya, och där man helt enkelt behöver nya samarbetspartners. Så det är värt att fundera över vilka som behöver delta i det här förutom den egna organisationen. Vidare så är ju såklart affärsmodellen någonting att reflektera över. Att fundera över detta innebär ju också såklart att fundera över vilken affärsmodell är det som är relevant. Volvo nämnde pantsystem till exempel och samverkan där med verkstäder. Men det kan vara olika affärsmodeller som kommer in i detta. Och i samband med det också de här diskussionerna kring hur är designen av den här produkten framgent. Ska vi till exempel behålla ägandeskap på produkten, då kanske det också är en ny design av den här produkten som man funderar över då. Men samtidigt kan det ju vara långa tidsperspektiv i det såklart, så det är mycket att fundera över då. Och det är värt att fundera över hur ser situationen nu ut, men hur blir den också, säg om 10 år, vad tror vi där? Så ha tidsperspektivet med också när man funderar om återutverkning och relevanta affärsmodeller. Vi vill nämna några exempel också där vi jobbar med frågan om återtillverkning och samverkar med er i industrin på temat återtillverkning. För det är ju en del av vår roll på RISE att hjälpa industrin med olika typer av frågeställningar. Vi jobbar till exempel nu i ett nytt forskningsprojekt med 6 olika företag och tillsammans med Linköpings universitet och Södertälje Science Park om att innovera återtillverkning med hjälp av olika testbäddar som vi har på RISE till exempel. Men vi nämnde också Second to Life, ett forskningsprojekt, och UBD Cleantech är ju till exempel med i remanufacturing projektet Remarkable. Så vi har en bredd av olika forskningsprojekt och bygger dem tillsammans med er i industrin för att matcha era behov. Kan också hjälpa till på kortare sikt med uppdrag och sådana frågor också då. Så ni får jättegärna kontakta oss om ni vill diskutera mer om de här frågorna. Är ni jättevälkomna att göra. Och det är en fråga från Emma. Jag tänker att det kanske handlar om något fråga från publiken. Exakt, jag tänkte Vi har fått 2 jättebra frågor så att, och vi har ju tid. Så att de vänder sig till företagen. Men jag tänker vi passa på att ta dem. Absolut. Den ena frågan handlar om att det var lite nytt att höra att man faktiskt bygger lager. Eftersom att vi har hört att vi är kanske lite vana att höra att det kostar väldigt mycket pengar. Och det rationaliserar man bort.
Så frågan är väl då till Volvo, hur ser det ut med lagerhantering och global logistik? Ni nämnde att ni hade två noder i Kina och Maastricht. Är det utmanande eller hur ser stegen framåt ut kring, hur tänker ni kring logistik och lager? Klart det kostar pengar att ha lager och stocka trasiga reservdelar för massa år. Men om vi inte gör det så måste vi ju ha ännu större lager med nya delar istället. Ja. För vi garanterar ju att det finns reservdelar. Då är det väl det som är det dyra i så fall, att vi lovar och fortsätta kunna serva bilarna så länge. Men det kommer vi inte sluta med, det är en jätteviktig del av varumärket. I värsta fall så kommer en bil eller en kund in med en bil och det finns ingen reservdel att få. Då blir bilen stående och så får man ta en hyrbil istället tills man har lyckats hitta en reservdel. Och det är ju väldigt dyrt och dåligt för kunden. Så att vi ser ändå att fördelarna överväger. Ja. Liksom. Men sen är det klart att vi försöker streamlina det så mycket det går. När vi ser att vi inte kommer kunna använda någonting så skickas det ut till återvinning. Så vi jobbar hela tiden med att hålla det. Ja, men vi vill ju ha allt vi behöver, men inte så mycket, helst inte så mycket mer, såklart. Man kan säga att det ingår lite grann i värdet av bilen, att man också ska få tillgång då till bra reservdelar helt enkelt. Det är det man betalar för när man det är det man betalar för. Tack så jättemycket. Då hinner vi med nästa fråga. Och den rör kanske lite mer UBD. Och då, eller både Volvo och UBD. Men vi kan börja med UBD. Hur ser ni på kompetensförsörjningen framåt? Behövs det mer utbildning för att kunna försörja kring återtillverkning nu och framåt? Frågan kommer från kopplat till yrkesutbildning. Jens, ska du ta den först? Ja, tack. Jo, men det är klart att kompetens behövs alltid. Och det vi ser som är svårast att få tag på i dagsläget är ju ingenjörer. Elektronikingenjörer och mekatronik och mekaniska ingenjörer i olika slag och former. Som är det kluriga att få tag på. Så i vår roll och där vi står idag är det där vi behöver utveckla vår kompetens. Sen är det säkert så att i ett längre perspektiv att vi behöver andra kompetenser också för vår utveckling som på ett annat sätt följer med i andra strategier för miljömedvetenhet och så vidare. Men där är vi inte just nu. Spännande. Med tanke på tiden så lämnar jag över till Hanna som får avsluta. Tack så mycket. Ja, tack så mycket och tack till alla er som har deltagit, till våra talare och till våra deltagare. Hoppas ni har tyckt att det varit ett intressant webbinar där vi har kunnat visa upp lite vad som händer i industrin på det här området och hur man ser på de här frågorna framgent. Och ja, hoppas att det genererar lite ytterligare intresse och ni får gärna återkoppla i efterhand såklart. Så stort tack för den här morgonen. Tack så mycket. Tack. Hej. Tack.